Vid mitten av 1970-talet uttalade sig Henry Gadsden, vd för en av världens största läkemedelsföretag, Merck, i tidningen Fortune och sa att han ville att företaget skulle bli mer som tuggummitillverkaren Wrigley's och sälja till alla, till och med till personer som var friska. Har Gadsdens dröm uppfyllts? Driver nu marknadsföring-maskineriet i en av de mest lönande industrierna på jorden? Marknadsförs Psykofarmaka verkligen på samma vis som tuggummi? Psykofarmaka marknadsförs på två fronter. Den första är genom försäljningskampanjer som inriktar sig på läkare, psykiatriker och andra som skriver ut recept. Och den andra utgörs av stora reklamkampanjer som riktar sig till konsumenten, dig. Men först på senare tid har det blivit vanligt att se läkemedelsreklam på tv, eftersom läkemedelsföretag enligt lag var tvungna att räkna upp alla biverkningar. En omöjlighet under ett reklaminslag på 30 eller 60 sekunder. Men 1997 övertalades USAs kongress av läkemedelsindustrins lobby att mildra regeln och tillåta dem att enbart nämna en del av biverkningarna. Med denna enkla förändring blev det plötsligt möjligt att göra reklam för Psykofarmaka i amerikansk tv. Och detta skapade en flodvåg av reklam som steg i höjden från $595 miljoner per år 1996 till $4,7 miljarder idag. En nästan sjufaldig ökning. The directed consumer advertising on television, they don't give that message that in order to be healthy, you need to be off drugs. They don't give you that message. They give you the message that, oh, you have a problem, you have an issue, here's the drug that'll fix you. Och stora pengar spenderas på att få över detta budskap. En genomsnittlig amerikan ser nu i sitt tv-tittande så mycket som 16 timmar med reklam för olika preparat per år. The pharmaceutical industry reaches right into our living room on a daily basis and tries to convince us that we have this problem that they can solve with a pill. That's dangerous. If you watch any primetime TV, if you watch any primetime news, you're going to get multiple advertisements for whatever the current med is of choice. On television, there are ads now that say, you have got this condition and you're feeling miserable. Ask your doctor to give you this pill. Take this pill, it's over the counter. We're being taught, our society really pushes the idea of quick, simple answers. Ask your doctor if Abilify is right for you. Ask your doctor about Cymbalta. Talk to your doctor about Zoloft. Ask your doctor about Prestige. Ask your doctor if it's Talk to your doctor about the risks and benefits of adding Abilify. If you can convince somebody that they've got a medical or biological problem, that the only thing that solves it is a pill, stands to reason you're going to sell more pills. År 2005 skickades professionella skådespelare till läkare och psykiatriker för att se hur effektiv denna tala med din läkare-strategi var. Som en del av en studie sponsrad av det Nationella institutet för psykisk hälsa. De påstod sig vara deprimerade och bad om ett specifikt antidepressivt medel. 50% av dem fick ett recept för just det medel som de önskade. Och till och med om skådespelaren inte bad om Psykofarmaka alls fick han ett recept i en tredjedel av fallen. The doctors feel tremendously pressured to please the patient, to prescribe what the patient is asking for. Nobody likes being labeled as the doc who didn't do anything for me. The doctor is a businessman, and he knows that if he doesn't fulfill that patient's request, there's a probability that that patient will go elsewhere because he'll find somebody that's willing to prescribe that drug. It should be the doctor's choice. It should be the doctor's evaluation driving the use of any medication. It shouldn't be giving a patient the opportunity to see something on TV and come in and ask for it by name, because doctors then are immediately put in a situation where they feel pressured to pull out the prescription pad, whereas they should have come to that conclusion based on their actual clinical data. Men genom att man får patienter att kliva in och be om psykofarmaka för att åtgärda sjukdomar som inte existerar, har läkarna inte längre makt att göra detta. Och bakom det här står psykiatrins marknadsföringskampanjer för psykofarmaka som ger media en välförsedd kassa. Som ett exempel används 55% av läkemedelsindustrins budget för konsumentreklam på tv-reklam.
Och enligt beräkningar skulle försäljningen av receptbelagda medel bara i USA rasa med $10 miljarder om denna tv-reklam skulle förbjudas. Tidskrifter och annan press får också en stor del av sin inkomst från läkemedelsföretagen. Över $1,8 miljarder per år. Men är detta positivt? Färgar sådana enorma summor i reklamkostnader vad vi ser i media? You know, obviously the advertising pays for the television programs. So the real money is in the advertising, not in the television program. So that's where the money is. I don't know of too many magazines that want to run huge advertisements blasting the drug companies that are paying for the magazine on the next page. They're going to take a lot of heat and people are going to pull their ads if they start doing that. So again, you have a huge conflict of interest at play with the mass media. Samarbetet mellan läkemedelsindustrin och media omfattar också annonser som informerar om psykiatriska sjukdomar. Americans living with schizophrenia. Kids with ADHD or you have postpartum depression. Still dealing with depression? It could be your time for change. Psykiatriker gör reklam för olika preparat i program som ser precis ut som nyhetsreportage, men som egentligen har producerats av läkemedelsföretag i reklamsyfte. I nyhetsintervjuer kommer experterna som deltar från talarförmedlingar som godkänns av läkemedelsföretagen, och dessa psykiatriker avslöjar sällan sina finansiella band. Som resultat av detta avviker informationen om psykiatrisk vård i media sällan från psykiatrins partilinje. Psykofarmaka nämns i filmer och på tv, såsom Prozac i tv-serien Sopranos och Zoloft som man gjorde reklam för i Det sjätte sinnet. Detta berg av marknadsföring inskränker sig inte enbart till etern. Också pressen översvämmas av propaganda som ger sken av att vara nyheter och information. All you have to do is look at any accepted magazine in America today, whether it be an even a woman's journal or a men's journal. There's always some type of pharmaceutical product that's being focused. And they've gone so far as to give away free samples. What you have to do is write in this coupon. Och psykiatrins budskap om medicinering har till och med infiltrerat public service-radion som drivs med skattemedel. Psykiatrikern Frederick Goodwin ledde till exempel i många år en talkshow där han fritt förespråkade användningen av psykofarmaka. Som vi kommer att få höra idag, försäkrade Dr. Goodwin sina lyssnare, har moderna behandlingsmetoder, speciellt stämningsstabiliserande medel, visat sig vara både säkra och effektiva på barn som har bipolärt syndrom. Vad han inte sa var att han skulle tjäna $2,500 från läkemedelsföretaget GlaxoSmithKline för att senare den kvällen ge en föreläsning och rekommendera deras stämningsstabiliserande medel Lamictal. Och det var inte allt. Samma vecka som Dr. Goodwin berättade för sin publik att det finns inte några trovärdiga vetenskapliga bevis för att antidepressiva medel orsakar våld eller självmord, hovade han in $20,000 från Glaxo, som redan hade erkänt att de hade tystat ner studier som avslöjade att det antidepressiva medlet Paxil ökade risken för självmord. Fortsatt undersökning avslöjade att Goodwin hade underlåtit att redovisa en inkomst på över $1,3 miljoner från läkemedelsföretag. Kan denna grad av intressekonflikt hindra massmedia att avslöja hela sanningen om psykiatriska preparat? As long as we have direct-to-consumer advertising and the marketing dollars the pharmaceutical companies put into it, you will not hear a companion story or any information about a school shooter or a person who went to their work and killed all their family members and friends. You will never hear whether or not they were on a medication. What you will hear is how depressed they were. And you'll have consultant after consultant and psychiatrist after psychiatrist coming up and being interviewed to discuss how mentally screwed up this person was and how they weren't doing their treatment the way they were supposed to, or they didn't seek treatment when they should have. Detta mönster har skyddat psykiatriker och deras preparat i årtionden. För att förstå varför man får höra detta så ofta behöver man bara ta sig en titt på pengarna som är inblandade. Dagens medieföretag är en del av stora koncerner och drivs i vinstsyfte. Och de verkställande direktörerna har som syfte att hålla aktievärdet högt. Och när reklampengar från läkemedelsföretag står för brödfödan sätter man inte gärna detta på spel.
Då traditionella källor har försatts i denna situation kan man undra om informationen de får om psykofarmaka verkligen är hela historien. Men hur är det med internet? Psykiatriker och läkemedelsföretag gör redan reklam för psykofarmaka i cyberspace också, med väldigt få begränsningar. If a patient goes online and looks up a drug and puts in a drug's name, and there'll be a bunch of sites that come up, many of those sites will be funded by the drug companies, but you won't be able to tell from the site. You'd have to, dig up, if at all. You may have no idea that that site was funded at all by the drug company. And especially those ones like Ask a Doctor. Those are definitely drug company driven. Psykiatriker och läkemedelsföretag samarbetar via alla kommunikationsmedia de kan påverka för att hamra in ett enda obevekligt budskap. Du är sjuk, vi har lösningen och tala med din läkare. Man riktar sig speciellt till kvinnor med dessa kampanjer, både genom tidskrifter och talkshows som sänds på dagtid. Detta tycks fungera då nästan 2/3 av all psykofarmaka tas av kvinnor. We don't get the full truth because the media is owned by big pharma. You just turn on your radio or open your newspaper and you'll find ads. They're not going to bite the hand that feeds them. They don't tell the truth. It's a vicious cycle because the more these drugs are marketed, the more people want to take them. The more money goes to pharma to market more drugs. Men deras framgångar till trots nöjer sig inte psykiatriker och deras arbetsgivare, läkemedelsföretagen, med enbart kampanjer i media. Så deras nästa strategi är: hur ska man kunna övertyga till och med ännu fler människor att ta psykofarmaka och ändå förbli ett dolt inflytande?